har bekymmer. Ointaglig bastion! Ja, men om Lovisa! Sankt Karlshamns kastell med fäst och omgivet av vatten. Ja, men Ulrika, du vet inte hur det är! Stockholms fort! Lova! Som Älvsborgs fästning! Igår kväll. Kommer pappa ihåg det?
här kan bota honom? Oui, on, allota, magnetisera sig. Han blir lite. Oui, han samt ut. En ung timme? Vem fan är det egentligen? Okej, det stämmer. Det är jag, Vårmans lilla pigga. Titta ut! Och de gifte mig med den där kolroten. Det blir en dag förrän jag ligger i min grav. Och det lär dröja. Men pappa är ju sagt. Ja, ni bryter ett helt. Så ta i på det där viset, Silja. Alla goa borgare är sanna vänner. I vår stad